Ja, Peter, hur långt känner du själv att ni har kommit i ert bygge av det här landslaget? Det är svårt, man bygger ju inför varje match egentligen och sen vill motståndarna rasera det. Så att under de här två matcherna så kunde vi ha lite kontinuitet i vårt sätt att spela. Kroatien och Ungern påminner om varandra. Så att nu fick vi ingen möjlighet mot Danmark att visa någonting annat. Mot Frankrike här så är det lite andra saker som vi måste jobba med. Framförallt hitta en annan, kanske lite mer defensiv balans i hur vi ska spela och så vidare. För att Frankrike är ett bättre lag än Ungern och Kroatien. Samtidigt så har du skadade spelare. Du har spelare som inte kan vara med på grund av olika anledningar. Hur mycket letar du efter den här stommen som jag antar att varje tränare vill hitta? Ja, nej men så är det, men jag tycker vi har en ganska bra stomme. Sen drabbas det alltid av skador eller personliga saker. Det kan vara vad som helst, så att då måste de ha en backupplan. Och ofta visar sig att de här spelarna som då får chansen, de tar oftast den. Så att det är hela tiden ett kreativt tänk från vår sida att vara öppen för de spelarna man har tillgängliga. Så att det egentligen inte ställs så mycket som man funderar på att folk är borta, utan mer konstruktivt, vad kan vi göra med dem som vi har, så att det är mer så det funkar. Nu saknar du både Fischer och Samuelsson inför Frankrike-matchen där du vill gå in med kanske lite mer defensivt tänkt. Hur tacksamt är det då att få testa nytt? Nej, men det blir ju, nu är vi i den situationen, så att det ser man, jag tror både vi, Magnus och jag ser det som en utmaning, men jag tror också de spelarna som nu får chansen istället för Jessica Nilla ser också chansen på det och vill vara, så att det gör att vi förhoppningsvis vet lite mer om spelare här framöver. Så att spelar man med samma lag och vinner hela tiden, så då vet du inte så mycket. Så att, även om det skulle vara perfekt värld, men så är det inte riktigt. Utan nu är nya spelare som får chansen. Och jag tycker det ska bli enormt spännande att se de här spela mot Frankrike. Så att några nya ansikten blir det. Olivia Skog tillbaka nu också. Hur tycker du att hon har stått så här? Ja, jag tycker framförallt nu på slut, och det är en anledning till att vi har tagit med henne, så hon presterat bra och har liksom kvaliteter i sitt avslut och sin energi som vi vill titta på här nu under en samling. Så att jag tror det är rätt läge för henne att komma med nu. Hur mycket längtar du efter att få spela en match under goda förhållanden? Jag har slutat hoppas nästan. Så att, nummer ett är att jag vill spela match. Dit har jag kommit. Och det har jag fått göra ibland. Och nummer två blir bra förhållanden. Så att, jag börjar nästan bli van nu med regn och rusk. Ja, precis. Så att, jag kanske blir störd om det blir för bra väder. Så att, vi får se. Jag har inte kollat Bordeaux väderrapport där, men vi får se. Och Frankrike då? Hur stor värdemätare är Frankrike? Ja, det är ju bra. Det är många saker som är bra. Dels vår liksom målsättning att gå till VM i Frankrike är en del. Och då får vi spela här mot värdnationen. Vi får spela borta. Vi får möta ett lag som är väldigt bra. Så att det är egentligen en optimal träningsmatch. Så att det är jättebra motstånd. Bra land att spela i naturligtvis. Så att, och väldigt lång tid till nästa tävlingsmatch. Ni har ju den här Frankrike och sen så en träningsmatch bortom mot Sydafrika också i januari. Det dröjer innan det blir skarpt läge igen. Ja, precis. Och sen har vi Algarve också då, som i och för sig är en turnering och där vi inte vet motstånd än innan vi tar oss an Ungern igen då i VM-kvalet. Så att jag tycker det här är bra att få det nu. Vi kom ut från det här med två segrar och en match som inte vet vad som händer med. Och nu har vi möjlighet att titta på lite andra spelare på, som jag sa, lite defensiv balans och så vidare och fundera vidare. Så att jag tycker det känns bra. Janne Andersson, här i landslagets förbundskapten, brukar alltid dra upp den här listan med en 70-80 namn som man har att plocka. Hur många har ni, du och Magnus, på den här listan som ni ändå har under lupp eller under uppsikt? Men vi hade nog, från början så hade man kanske uppåt det när man tittar på det. Och sen när vi efter första samlingen när man har haft 23 nya spelare så har man ju sett kvaliteterna på ett annat sätt. Så att, jag tror att det minskar lite när man väl börjar med det hela. Innan man har haft dem i träning så är det nog mer namn. Sen är det några som visar att de här är verkligen bra och det håller ju andra utanför. Så att, men naturligtvis mycket namn och det kommer att... Med det här U23-landslaget som spelar i Göteborg nu så är det många jätteintressanta namn naturligtvis. Att det är många där som säkert vill vara med här under framtiden, så att det är tufft. Men bra för dig antar jag.
Absolut. Alla Sverige? Ja, absolut. Så att det, vi behöver konkurrensstationer, vi behöver bra spelare. Så att det är bara bra. Lycka till. Tack så mycket. Ja. Tack.